sådär. Fasen, då ska ni vara välkomna och Sherman vara välkomna. Tack så mycket, tack så mycket. Allt bra med dig idag? Ja, det är det faktiskt. Ja. Förberedd dricka och ting. Ja, precis. Ingen grogg här, det är bara citronvatten. Ingenting annat. Citronvatten. Nej, det är inte citronvatten. Det är vatten med citronsaft, okej? Okay? That's it. Så. It looks like it's kind of yellow. Men det är jävligt gott i alla fall, väldigt nyttigt. Citron är nyttigt. Mm. Ja, hur som haver. Ja. Ja, men... Tack för att jag fick komma, att jag får vara här idag. Ja, mm. Men absolut. Det är alltid trevligt när någon vill vara med i sån här live-grej. Ja, vad bra. En nafsed, men i varje fall, hur kom det sig att du började spela musik överhuvudtaget från början? Oj, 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 det började liksom 1990, så var det inte. Det började faktiskt med att jag har alltid gillat musik. Och oavsett vilken musikgenre det än var, jag lyssnade väldigt mycket på all sorts musik. Jag var inne väldigt mycket på Eurotechno när jag var yngre. Och det är jag fortfarande. Så att det är inte... Alltså, jag fick kalla kårar i Eurotechno. Nej, men skitsamma. På den tiden det var liksom, det var musik. Ja. Det var kul att lyssna på det. Men hur kommer det sig att jag började spela musik från början? Det var ju att... Det är någonting som jag alltid har velat göra sedan jag var liten. Jag har alltid varit musikintresserad. Att spela, men har aldrig varit liksom ett stort fan egentligen av att gå på spelningar på det sättet. Alltid varit mer intresserad av att spela och stå på scen. Och så är det än idag liksom. Det är väl det egentligen som jag kommer på varför jag började spela. Jag till exempel, jag kom in på trummorna rent slumpmässigt. Det började när jag var 15 år ungefär. Och det var en tävling mellan mig och min storebror. Och det var att jag blev jättearg på min storebror för att han hade betalat en massa pengar för privatlektioner. Och jag sa till honom, mitt mål var att du, jag ska bli mycket bättre trummis än du någonsin kommer att bli. Så där var mitt mål redan satt. Och det var ju det jag valde att göra, att spela trummor. Det gör jag även idag. Det är ett instrument som jag verkligen brinner för och jag verkligen älskar att spela det. Det är inte bara att spela trummor, utan det finns en skönhet bakom det hela. Att, det var, du har så mycket symboler, du har så mycket options att göra. Du har två händer, du kan använda höger, du kan använda vänster. Du har två fötter, det är liksom man, ja, och två hjärnhuggor som kan fan samarbeta med varandra. Eller liksom använda sig av olika saker. Jag tycker det är det jag älskar. Ja, det är väl det jag har att säga. Och det är bra anledning varför jag började spela trummor. Spelar du andra instrument än trummor? Ja, det gör jag faktiskt. Jag började spela... Jag var med i ett band som hette Evil. Full och skämt var det från början och det är det bara fortfarande. Jag var inte full, jag är inte den personen som gillar att dricka. Jag har aldrig varit det heller. Och det var min polare då. Gammal gitarristen i Burning Darkness. Och Thomas hette han. Och han var lite full, så började vi snacka lite om att göra något så här självprojekt bara. Så han fick in mig på att spela gura. Bara rent av, bara. Random. Mm. Ja. Och det var rätt intressant, för vi lyckades i alla fall skapa 10 minuters demo, eller 8 minuter. Ja, det är inte illa. Vi hade två spelningar också. Det var syntetrummor live och gitarrist som körde gitarren och sången live. Många kommer säkert ihåg det. Jag vet i alla fall att några som spelar i några band som är lite större idag så vet att de har ju sett oss live. Och det var en kul grej egentligen. Det var bara en kul grej. Bara göra det. Kul. Nästa mål jag har satt upp nu då, liksom för att köra nästa grej, det är att jag tycker att sätta mig ner och spela, faktiskt ta och lära mig att spela piano. Nu för, ja, precis. Jag gillar instrumentet i sig. Och jag får se hur det kommer att gå. Det är liksom att det är bra att sätta upp delmål hela tiden och se hur progressen blir. Liksom.
Jag tycker det är rätt intressant liksom, med musik i överlag, man kan göra så mycket med det. Jag bara älskar det. Och det är liksom att det får mig sinne att bli ett med musiken. Så. Om du hör en bra låt, ja? Oavsett genre, ja? Känner du att det är någonting du kan stå för? Om du skulle höra en dansbandslåt, fan vad bra den är. Ja, det kan jag stå. Skulle du höra en Eurotechno-låt eller kanske någonting annat? Eller känner du dig knuten med några låtar? Nej, jag känner mig inte alls knuten. Jag känner mig liksom själv att inspirationen flödar liksom från allt. Så det är... Du tar input ifrån hela, ja, alltså, hela musikvärlden. Ja, alltså det som är bra, det som jag tycker känns bra för mig liksom, tycker jag. Som sagt, jag älskar musik. Alltså, musik för mig är en passion och folk som har ju sett mig spela liksom, eller sett mig uppträda, kan se det när jag sitter och bankar på de här trummorna. För ingenting jag gör är liksom fake, för det är sant. Alltså, allting är bara, det är bara sanningsenligt alltihopa för att... För det är en passion som jag har haft sedan jag var liten och kan få uppleva det liksom med mina bandkamrater i Burning, Vokolox, från Rumänien och Naskov. Det är faktiskt väldigt glad över att jag får göra det. Speciellt när jag har varit mycket utomlands med Naskov. Mm. Det har varit kul liksom att göra de här spelningarna med Naskov. Ja, med Burning så har vi gjort mycket spelningar liksom här i Stockholm och gjorde vi en liten minitour i Rumänien. Men den var rolig. Mm. Men det kan vi komma ihåg att komma lite senare om. Ja, givetvis. Yes, ja. Är det några musiker du känner har betytt extra mycket för dig som musiker? Oh ja, det har jag. Nu kommer det. Yes! Jag väntat på. Oh yes! Jag har tre trummisar som är här uppe. Sen har jag lite andra som är väldigt... nära mig också. En av dem, den första av allt som fick mig att verkligen, verkligen bli så passionerad, det är Nicholas fucking Barker. Ingen snack om det. Finns ingen bättre. När jag lyssnade på Cradle of Filth där 98 med Cruelty Beast-skivan. Jag blev så imponerad av hans trumspelande så att det var så här, wow, så där vill jag också göra. Så jag bara, wow. Sen när man liksom med tiden så växte man och så såg man till och lyssnade lite på andra. Så insåg man liksom att shit, Frost. Från Satyr på något sätt, 49. Alltså, han är liksom en av mina största liksom förebilder när det gäller speltrummandet. Alltså när det gäller att spela trummor. På grund av sättet han spelar, uthålligheten han har. För jag sätter själv mina egna mål och bara, hur länge kan jag hålla det här? Ja, ah, visst, spela tills du blir trött. Ah, okej, kör. Då gör jag det. Och försöker liksom göra, inte kopiera honom, utan försöker verkligen bara bli ett med instrumentet. Ja. Sen den tredje då är faktiskt Hellhammer. Och Hellhammer tycker jag mycket om på grund av... Han är så jävla duktig på det han gör. Alltså, inte bara i mig här, men i övriga band som han har spelat med. Och det är bra, jag gillar det. Sist men inte minst då, som jag har verkligen, verkligen sett upp till och jag har faktiskt spelat in en fullängdare nu då med Vocodlock. Och den skivan kommer jag fan att dedikera nu till Nils Fjällström. Han gav mig jättemycket inspiration för att spela in den här plattan. Väldigt, väldigt mycket inspiration. Mm. Och det vet han om själv, för jag har talat om det för honom. Så att, ja, Nils fucking Dominator Fjällström. Fan, you rules. Jag var ju och hälsade på när du spelade in alldeles nyligen. Mm. Du pratar om att bara köra på tills man inte orkar ungefär. Mm. Det kändes som att det verkligen gick på riktigt all in. Ja, i det nya som jag förmodar är på gång. Mm. Kontra när du sitter och ska spela in ditt material. Eller köra en liveshow. Mm. Har du något speciellt du gör strax innan du går på scenen? Har du någonting sådär, du skapar ett stort pentagram på en vägg och till du ber pappa? Du,
Bra fråga. Ja, ja. Ja, bra fråga. Nej, alltså, finns det tid att göra det? Självklart bara med tiden till att åka, koppla bort allt som har med det livet att göra. Alltså, det vill säga att oftast så vill jag bara sitta i ett hörn och bara fundera, komma in i ett mentalt stadie och sen upp och se. Men ofta så har man inte den tiden att göra det. Du vill vara in the soul. Ja, precis. Alltså, som jag sa, som jag berättade tidigare, jag gör ingenting, jag spelar inte trummor självlöst, utan jag ligger verkligen ner 100% att spela och verkligen förmedla. Så varje bit av mina bandkamrater som lägger ut och spelar sina grejer vill jag liksom ha att bara, hur kan jag återspegla det här liksom med mitt trummande? Och då gör jag det. Och det är det jag gör, och jag verkligen älskar det. Som sagt, det är passionen till trummorna jag har. När ni har kört liveshower, kan du minnas på något sätt om det är någon du spelar med som alltid gör, ja, kanske startar fel på fel låt eller kanske någonting återkommande så? Det har väl hänt, men ingenting man tänker på. Jag har själv gjort det. Ja, jag tänkte om det var någon specifik av dem du spelar med som alltid gör det, kanske för att jävlas eller att det bara händer. Nej, jag spelar faktiskt med, väldigt kompetenta musiker överlag. Och för att komma till det stadiet så måste man lära känna dem på ett bra sätt och vara med dem. Och växa till sig med dem. Och det är nog det viktigaste man kan göra. Och det är så jag ser på det hela. Ni hade ju varit på turné i Rumänien. Ja, med Burning Darkness, ja. Rumänien. Jag känner lite så här att när man läser om det och ser på media så är det ju inte så jäkla kul kanske att vara där. Men du har en annan synvinkel. Oh, ja. Och jag förstår det. Ja, för fan. Rumänien. Fucking amazing country, alltså. Det var så roligt. Vi var ju där. Vi körde minitour med Burning Darkness där, va? Vår gitarrist då, Georg, han är ju från Rumänien, så vi såg vi fick det och fixade till det. Vi la ju ut allting själva då liksom. Det var inte, nu snackar vi inte om stora summor, det enda vi gick back på, det var flygbiljetten, men det är ju våran grej. Men det spelar liksom ingen roll. Saken är att du fick ett minne liksom för livet och för allting var ju så här. Ja, det såg verkligen inte, det var inte riktigt det man hade förväntat sig. När vi är här hemma i Sverige. Det var lyx. Mm. Där borta var det inte lyx. Ja, det är... Långt ifrån, eller? Det är så stor kontrast. Ja, okay. Det är ju det. Men det är fantastiskt bra. Ja. Och fantastiskt bra. Kostmässigt billigt. Ja, okay. Jag kan ta och berätta. Du, ja, får se här. Du, jag kan ju säga så här. Vi började ju liksom... Vi kom ju till huvudstaden. Sen efter det drog vi till Timisoara. Så såg vi där. Dagen efter hade vi spelningen till Timisoara. Vi hade lite sightseeing på dagen. Så att vi drog och käkade. Vi käkade stor mat med, antingen var det 1,5 kilo eller 2,5 kilo, jag minns inte. Mat gick på 230 kronor. Och vi delade det liksom på 3 pers. Ja, så att det är såhär. Eller hur? Går man ut 5 pers till exempel på McDonalds så är det säkert framme. Ja, men ja, det kan vi ta lite senare. Ja. Det kommer till McDonalds. Ja, precis. Nej, men det var faktiskt väldigt bra. Sen när vi spelade på Timisoara, det gick jättebra. Det var en jättestor scen, vi tyckte om det. Sen spelade vi, drog vi till Petrosham. Till ett litet ställe, alltså en riktigt sunkbar. Men det var så jävla kul. Människorna var så roliga, så sköna. Och det var liksom... Fan vad kul. Det var kul. Ja, kör på. Ja. Sen hade vi... Sen efter det så drog vi till ett ställe som heter Jersch. Ja. Nej, men nu. Ja, vi drog till Jersch, ja. Men innan vi drog det så drog vi faktiskt och besökte Sigisoara. Vilket är Draculs födelsestad. Fan vad coolt. Ja, det var faktiskt jävligt häftigt. Ja, folk lever liksom, folk tror om Dracula. Så det var ju exceptionellt roligt att få uppleva det. Fin stad, rolig som fan. Sen när vi var klara där så drog vi till Jersch. Och sen
hade vi en spelning där. Jag tror vi spelade efter midnatt i Jars. Coolt. Ja. Träffade du Dracula då? Va? Träffade du Dracula då? Ja, vi träffade, vi såg också tre på Dracula. Fan vad coolt. En på Blasch Seppers. Så att, det var riktigt kul. Men i alla fall, drog vi i alla fall sen till Jars. Ja. Och du, vi spelade liksom på en liten svartklubb. De hade inget tillstånd och ingenting sånt där. Så alltså, det var, vi kör på. Liksom, bara för att det var roligt. Hade de allting som kontrollen ni kör här i Sverige? Var det normal stor scen? Nej, det var ganska liten scen och de hade inga stativ alls. Så att jag fick ju be dem, hej, ni måste fixa det här om vi ska klara av att spela till trummor. Ja. Fast det är knappt någonting alls i trummor. Ja. Men allt annat till gitarrister, det är fett. Men till trummor fanns det inte skit. Ja, tyvärr. Men vi klarade oss i alla fall. Vi kunde ju genomföra vår spelning. Varmt blev det också. Sen efter det, så, jag tror att efter våra jazzspelning då, jazz, så drog vi till vårt hotellrum. Vi var lite hungriga. Man blir lite hungrig klockan tre på natten. Kan jag tro det? Ja. Så jag får nog se ja, så vi var så hungriga så vi beställde mat. Mm. Vi beställde pizzor. Det var så billigt så att vi fick ju fan gudarna att falla fan platt på marken. Okay. Ja, vi beställde fem pizzor och två maträtter med pasta. Mm. 200 spänn. Hemkörning. Fan, en pizza här i Sverige är ju typ mellan 80 och 150 spänn. Mm. Ja, det vet jag mycket väl om det är. Fan vad galet. Ja. Men just i alla fall där, det var häftigt. Ja. Sen efter det så drog vi tillbaka till huvudstaden och spelade på Pantry. Den stora scenen på söndag. Och där var det askul. Det var jävla kul att se den stora scenen. Det är liksom att vi aldrig spelar liksom på en stor scen. Vi har inte ens... Det är liksom, själva med grejen med Burning Darkness har ju liksom varit att det har återuppstått och fallerat och det är så det har hållit på hela tiden liksom. Om du skulle jämföra den scenen med någon scen här i Sverige. Ja. Storleksmässigt. Storleksmässigt så jag vet inte fan, kanske Nalen? Ja. Coolt. Ja, skulle jag titta på. Ja. Och där har jag också spelat Nalen. Ja. Med Naspor. Ja. Stora jag scenen. Inte alla kanske inte har varit i Rumänien. Nej, men precis. Men det är bra att du ställer frågan. Du drog ett referat där. Ja. Så att det är väl det. Ja. Sen var man svintrött. Såg vi ju ingenting. Det enda vi kunde sova sen när vi skulle hem. Mm. Packa ner alla jävla symboler och sånt där skit man hade med sig. Eller vad fan, jag visste inte själv vad jag hade med mig. Mm. Men du vet, en packning för en trummis består ju inte av ett par trumstockar och en virvel. Nej, det ska vara trumstockar, pedaler, kanske symboler beroende på om de har det. Mm. Så att det ser ut som att du ska få en riktig jävla utomstansresa, men du ska egentligen ha bara ett gig. Inom landet. Hur kände du att det togs emot av fansen kontra när vi spelade på hemmaplan? De uppskattade det väldigt mycket. Det var... Alltså, här hemma är ju... Alltså, som sagt... Jag tvingar inte på någon att tycka om våra musik. Jag säger så här, gillar du det, då så kan du. Vill du ha mer av det, ta kontakt. Säg hej, liksom. Ja. Så att... Det är så det är. Men publiken i Rumänien var suveräna, liksom. Som sagt, trevligt folk. Mm. Jävligt trevligt. Hade ni några match kvar när ni kom till Sverige? Ja, det har vi fortfarande. Mm. Ja. Har du något gigminne som är extra roligt som du bara kommer på som sporadiskt helt? Nej, inte riktigt. Vad tråkigt då? Ja, det gör jag. Däremot kommer jag ihåg när vi spelade med ett annat gammalt band i början av 2000-talet. Mm. Då skulle vi ner och spela en demo i Malmö. Vi glömde våra lilla sköldpaddsväska som innehöll alla symboler. Kallas det? Ja, men det ser ut som en sköldpadd alltså. Liksom. Fast man lägger ju alla symboler. Ja. Symbolförvaring liksom. Så vi åkte ner till Malmö med tåg. Och vi glömde väskan hemma. Nej, så bättre hemma än på tågstationen? Nej, eller? Alltså från Stockholm ner till Malmö, det är x antal timmar. Ja, det är ju det. Ja, precis. Så att paniken blev ju liksom att gå till närmaste musikaffär. Det är någon som säger något. Det vet jag inte. Greetings from Brazil. Hello, Miro. Sweet.
Ja. Så att jag vet inte riktigt liksom. Vi glömde symbolväskan och det första jag gjorde när jag kom ner, det var att dra till närmaste musikaffär. Hej, kan vi få hyra symboler? Det var det första vi fick göra. Vi bara, rolig extra kostnad. Ja, det blev en jätterolig extra kostnad. Ja, men nog med det. Det var det tråkigaste. Jag kommer inte på det roligaste. Det finns så mycket. Top 5 favoritskivor all time. Åh, fy fan, den är skitsvår. Ja, om du vill så har du någonting skrivit på det. Nej, det är lugnt. Alltså, det beror inte på. Det är jävla tur att du inte gör det, så du tar fram en massa appar här. Oh. Nej, jag vet inte. Alltså, jag skivar som jag alltid brukar faktiskt komma återkomma rätt mycket till. Mm. Det är faktiskt Dark Funeral och Spokeskon Satanas. Mm. En skiva som jag bara älskar på barnet. Mm. Sen Cruel and Beast med Cradle of Filth fortfarande. Jag återkommer väldigt mycket till Rebel Extravaganza med Satyricon. Sen är en skiva som jag verkligen tycker verkligen mycket om, men folk har lite delade meningar om den skivan. Och det är faktiskt The Sections Raincaps. Men det är en skiva som jag fortfarande älskar. Den betyder väldigt mycket för mig. Själv som är en ganska stor Section-fan kan jag väl ändå se att skillnaden är då för mig. Mm. På deras sista platta så är det ju rätt stor skillnad tempomässigt och Ja, men alltså, vad gör att just den fastnar för dig kontra de gamla filmen? Ja, men alltså, den är välspelad. Den är välspelad. Det är bra melodier, det sätter sig i skallen liksom, och hela plattan i sig är intressant. Även om folk kanske inte folk gillar det, så tänker jag fullständigt. Ja, det är dina skivor som du tycker om. Ja, absolut. Vad är det mer som jag har 50 skivor som jag kan återkomma ganska mycket? Ja, som jag sa, som ni vet om. Nicholas Barker är ju liksom en av mina stora inspirationskällor. Så då återgår jag faktiskt ganska mycket till Billy Borgens Puritanical for Misanthropy. Den skivan är fortfarande underbar. Ett underverk. Ja, det är det. Jag älskar verkligen den skivan. När du inte spelar musik, oj då. Vad gör du helst då? Går du runt i ballerinakjol och lyssnar på opera? Eller sitter du och avnjuter en latte på ett fik? Eller? Nej, får se här. Vi börjar med liksom kaffet här. Ja. Jag dricker enbart svart kaffe, dricker ingen mjölk. Inte för att jag inte tål det, utan för att jag har valt att avstå från mjölk. Har ni döda damer? Ja. Eller om det var några damer som har blivit bjudna på kaffe så skulle de mjölk. Ja, precis. Ja. Nej, jag dricker inte mjölk för att jag inte tål det, för att jag vill inte det. Kaffe ska vara svart och naturlig liksom, familjen. Jag är inte förtjust så mycket godis och söt saker. Av diverse saker nu som pågår för mig själv i livet just nu, som jag blev tvungen att ta i tur med. Vad är det mer? Det jag sa, jag spelar tv-spel för att få mitt sinne att tänka på någonting annat. Lyssnar väldigt mycket på stora kompensa musikorkestrar, liksom till exempel. Väldigt mycket tv-spelsmusik. Okay. Jag är en stor fan av Final Fantasy-spelen, och jag älskar liksom den här stora, magnifika musiken liksom, som spelas ut där. Ja, samma sak gäller ju Castlevania-serien också, för min del. Alltså, det är två saker, just de här det är så vackert att lyssna på det. Ja. Och det är så mycket känsla i det. Jävligt länge sedan man lyssnade på, eller spelade Castlevania. Jag själv menar. Jag har lite Castlevania hemma, så det är inga problem med det. Jag älskar ju spela, jag älskar musiken. Som jag sa, i alla fall när de här stora nu har ju de här nyare spelkonsolerna kommit ut och får den här jättestora, magnifika orkestrarna. Det är där som jag bara, det är så underbart. Kan jag bara sitta och lyssna bara på det här? Jag behöver inte spela, bara musiken bara finns här. Ja. Vi har ju snackat en hel del ganska många gånger i övrigt, och jag råkar ju vet att du samlar på någonting du bygger. Gör du? Ja, du har i varje fall nämnt det. Ja.
om du jag har till och med visat bild på. Jaha, du menar om du syftar på mina flygplan? Mm. Ja, jag har lite samma modellflygplan. Alltså, lite? Ja, inte så många, jag hade fler förr. Okej. Okay. Men... Är det en slags avkopplingsgrej att sätta upp ett flygplan? Nej, jag jobbar ju själv på flygplatsen. Mm. Och att flyga är någonting som jag verkligen... Hade jag fått välja ett nytt liv så hade jag hellre varit en fågel. Jag tror du skulle säga flygplan. Nej, jag vill inte vara ett flygplan, en fågel. En fågel. Ja. Någon specifik fågel? En sån som bara kan flyga. Jag vill inte vara någonting vin liksom. Men jag har fått välja att vara det genom tag i fiskmås bara för jävla stort. Nej, inte jag. Det känns som att när man träffar en fiskmås så gör man allt för att bara samma. Ja, inte riktigt. För mig är det inte. Jag skulle liksom... En örn kanske? Ja, en örn. Alltså det är liksom att... Jag tycker det är så skönt med att... bara sväva iväg många gånger. Och det är liksom att... Det är ungefär så jag skulle beskriva mig själv när jag tog, ja, en svävare. En svävare? Ja, som faktiskt vill ha trygghet. Fan vad kul. Ja. Fan att höra. Du har även lite snaps med dig här. Ja, det har vi. Inte så lite kanske? Nej, inte så lite. Citronsaft. Ja. Men får se här, någonting. Vi har en liten sån här giveaway. Så har vi lite här då. En patch med Burning Darkness loggan. Vi har två stycken sådana. Så kanske någon olycklig vinnare kanske kan ta sådana här. Why not? Ja, precis. Så att vi får se hur vi delar ut det här. Mm. Ja. Sen har vi den vår stora ryggpatch. Så att, ja. Men fladdermus på. Nej, fladdermusen har ingenting att göra med covid överhuvudtaget. Den här har vi faktiskt haft sedan 2017, innan pandemin utbröt. Lite taskigt ändå att corona kommer ifrån. Jag bryr mig inte. Nej, det var inget illa menat. Vi gillar fladdermöss, okej? Okay? Ja. Fladdermöss är alltid coola. Ja, bra. Jag kunde inte låta mig. Jag vet det, det är så vanligt. Ja. Sen har vi en sån här lite fin sån här girly M-modell att ge bort till någon lycklig vinnare eller någon som vill... Ja, känner för att ha på sig sån här med bandloggan. Och vad ska ni göra för det? Det är en bra fråga. Ja. Dela videon ska ni göra. Men det är världens bästa kommentarer. Ja. Så kommer German kolla ett tag vem som delar så om ett par dagar. Kan vi skicka ett PM till den lyckliga vinnaren? Ja, precis. Hur många vinnare kommer vi ha då? Fyra stycken? Ja. Eller? Eller ska vi ta en vinner t-shirt och en patch, en vinner den stora patchen och en vinner en simpel patch? Vad tycker du? Sätt igång! Spread the word! Spread the word! Och tack så mycket att du ville vara med! Tack så mycket själv för att jag fick vara med! Alla är alltid välkomna att vara med! Ja. Ta en fortsatt jäkligt bra metalhelg. Ha det. Och så måste vi resa mig igen. Fan vad jobbigt.